Idag öppnar ju riksdagen här i Stockholm och det är därmed också den första riktiga arbetsdagen för våra 349 nyvalda riksdagsledamöter. Mm. 114 av dem som träder in i plenisalen är också helt nya eller nygamla. Vår reporter Anders Pilblad är på plats nere i riksdagshuset med en av dem. God morgon, Anders. God morgon, god morgon. Det stämmer alldeles bra det. Och alla de här riksdagsledamöterna, inklusive de nya, de får ju en sån här, vad ska man säga? Kan man säga att det är en kanonstart? I varje fall så är det en start där man verkligen får känna att man är en del av den svenska demokratin. Jag menar, 9.30 så har vi ju en omröstning om statsministern till exempel, om Stefan Löfven ska få sitta kvar eller ej. Det kommer vi återkomma till i programmet. Men en av dem som har tagit plats nu, eller tar plats i riksdagen idag, är Juno Blom från Norrköping. Hon sitter för Liberalerna. Och jag och Juno, vi har faktiskt gått i gymnasiet ihop en gång för inte så himla länge sedan. Absolut inte. Det är ju över 30 år sedan i varje fall. Vi ska snart prata om annat, men du, när vi gick i gymnasiet där då, i slutet på 80-talet, i mitten på 80-talet, kunde du då tänka dig att du en dag skulle sitta i riksdagen? Absolut inte. Däremot så visste jag att jag alltid ville jobba med frågor som berör orättvisor, att stå upp för det jag tror på. Det har nog alltid varit en del av mig, men nej, jag skulle nog inte säga att jag hade det varken som en dröm eller som en tanke, men nu är jag här. När jag mötte dig i riksdagen igår, då sa du så här att egentligen så har jag redan världens bästa jobb. Så det här är ju inte så viktigt egentligen. Och vad tänker du med på då när du har världens bästa jobb? För alla tittare vet ju inte vad du har jobbat med i alla år. Nej, men jag har jobbat på regeringens uppdrag. Med frågor som rör hedersrelaterat våld och förtryck som nationell samordnare på Länsstyrelsen i Östergötland. Och jag har ju haft den möjligheten att på många olika sätt kunna jobba med frågor som berör mig starkt, att kunna jobba för alla de barn och unga som lever i en utsatthet som inte har tillgång till de alla rättigheter som många gånger du och jag tar för givet. Och att kunna göra det och känna att man gör skillnad varje dag är ju klart en ära att ha ett sånt viktigt arbete. Men samtidigt, när man jobbar på politiska uppdrag så kan man ju ibland sakna en viss verklighetsförankring i de uppdrag man får. Och där känner väl jag kanske både en skyldighet och ett ansvar att bidra istället för att klaga. Hur kom det sig då att du började jobba just med hedersrelaterade frågor? Egentligen handlar det om att jag jobbar i ett miljonprogramområde och kom i kontakt med framförallt då kvinnor inledningsvis som kunde liksom beskriva en verklighet som var så långt ifrån den verklighet som jag levde i, som jag trodde, jag hade ingen aning om att existera i min närhet. Det var ju liksom kvinnor som bodde nära mig, som var jämnåriga med mig. Och någonstans var det ju genom mötet med dem som jag kom att lära mig om de här frågorna, förstå den ofrihet, den utsatthet som de levde med. Och det kom också att bli en del av mitt kall. Jag kan liksom inte, har man på något vis fått den här känslan och den verkligheten under skinnet, så har inte jag kunnat släppa den. För jag kan inte känna mig fri om jag inte gör någonting för den som jag upplever är totalt ofri. Och så var det inte så länge sedan då som du bestämde dig för att du vill engagera dig politiskt. Du blev första namn för Liberalerna. Och här bakom här ser vi riksdagen som nu blir din arena de närmaste åren. Vad känner du själv då? För att du har ju verkligen kommit in precis i den politiska hetluften. Igår var det till exempel talmansval. Sverigedemokraterna var jättesura efteråt. Kan du förstå dem? Men jag känner att alltså, demokratin är ju viktigt. Det är ju viktigt att vi kan vara med och påverka. Personligen, eftersom jag, som du sa själv, liksom är helt ny i det här, så någonstans så ser jag att det här är en process som vi ska gå igenom, och när vi kommer ur den på andra sidan, det är ju då som jag längtar efter att få sätta händerna i det som för mig betyder oerhört mycket. Så liksom, jag längtar efter att få göra det jag tror ändå är min skyldighet och det jag kan påverka, att ta med verkligheten in i det här huset och få ut uppdrag, förändringar som kommer att göra livet bättre för den som inte vaknar eller sätter nyckeln i låset och känner sig trygg. Det. Och när man tittar på det som händer idag, klockan 9.30 idag, så har du möjlighet då att trycka bort statsministern. Hur ser du på det? Nej, men det är klart att vi har ju gått till val på att vi vill ha en alliansregering och att vi vill ha en ny statsminister. Så att där vet jag i varje fall, så mycket vet jag vilken knapp jag ska trycka på. Det kan du vara lugn för. Vilken knapp är det? Jag kommer då, beroende på hur frågan ställs, så jag är ju för då självklart Ulf Kristersson. Alltså att vi ska byta statsminister, att vi går in i och att vi ska få jobba med de frågor och för den förändring som jag önskar. Tack så mycket för det, Juno Blom. Och vi kommer ju återkomma under dagen förstås, både Nyhetsmorgon, förlängda Nyhetsmorgon och i TV4-nyheterna live och i nyhetssändningarna. För det händer så väldigt mycket i riksdagen idag.
Tack för det, Anders. Ja, det gör ju det. Vi håller till exempel på till 10:30 och vi kommer bland annat med hjälp av Anders Pilblad, Marcus Oskarsson och Ulf Kristoffersson heter han, ja, vår kompis och ingenting annat, hålla koll på vad som händer i riksdagen idag och det här statsministeromröstningen. Mm.